Cecilia Mårtensson här. Alltså under detta senaste veckorna har jag hört många prata om denna underliga ljudsekvenelse. Ja, ett jävligt konstigt ljud. Alltså flera stycken hör Janne, men så finns det andra som hör Laurel. Alltså jag har inte hört detta ljud, så därför hade jag tänkt mig att låta er, just er, bevittna Cecilia Mårtenssons svar på denna fråga. Och ja, jag har alltid rätt. Bitch. Alltså, men fan är Lenny?